Hallå på er! Jag sitter här jämte hydroforen och väntar på att vattnet ska tömma sig i en liten ventil här som är öppnat längst ner. Jag har stängt av pumpen och så. Jag tänkte det blir en uppföljning här på brunnsborrningen och filmen om att installera en djupbrunnspump som jag gjorde för nästan ett år sedan. Några månader efter vi flyttade in här i våras så testade vi vattenkvaliteten, skickade för analys. Svaret kom tillbaka för ett tag sedan. Det visade på tjänligt vatten men med anmärkning. Och anmärkningarna berodde på att det var ganska höga halter av järn och även något förhöjda värden av mangan. Och jag har ju märkt det på vattnet här att det blir lite orangefärgat i tvättställen. Och sen har det också luktat illa emellanåt. Det man brukar kalla för ruttna äggdoften på vatten, vilket kan indikera svavelväte. Jag var igår och hämtade ett vattenfilter som jag tänkte installera. Men först som sagt så väntar jag här på att vattnet ska tömma sig i hydroforen som har stått här ett tag. För att jag ska kunna flytta på den lite och även rengöra den inuti, för där finns nog ganska mycket av utfällningar av järn som blir som ett orangebrunt geggigt material. Börjar att lugna sig här under nu. Jag har hållit på och grejer med det här vattenfiltret nu i några dagar till och från över helgen som har varit. Nästan allt inkopplat nu. Såklart så var det någon koppling som var fel där i fredags som jag inte kunde få tag i helgen. Så jag kunde inte få klart det. Så vi har inte haft rinnande vatten här i kranarna på till hela helgen. Men man kan få upp vatten direkt från pumpen som kommer där i en spann om man vill. Så vi inte har varit helt utan dricksvatten i alla fall. Det här filtret då är ju en filterdel och någon form av syredel här som syresätter vattnet. Så vattnet kommer in här på inkommande ledning. Det går in, i vanliga fall när det filtrerar så går det upp i den här och sen ner genom filtret. Här är det sand, det är olika massor då, sandmassor och lite grövre längre ner, och sen går det ut in i hydroforen. Och sen i vanliga fall så cirkulerar det här då med den cirkulationspumpen. Så går det runt så här och så håller det på att filtrera vattnet så. Sen någon gång i veckan så ska det backspola för att få den filterrester här i, och då ändrar sig de här reglagen här. Den och här uppe, så att det istället spolar vatten baklänges här då, och sen ut i ett rör här som går ut i avloppet. Så det är väl i stora drag hur det här fungerar. Det är ganska enkelt mekaniskt, men det är lite blockigt att få ihop det med alla kopplingar, och så vill man att det ska se ganska snyggt ut också. Men nu närmar jag mig slutet här. Det sista jag ska få dit. Sen så blir det att testa filtret och först egentligen backspola. För att det kan vara lite dammigt den här massan som ligger här i, så att man får ut det. Så det får bara flyta ut på golvet här och ner i brunnen sen när vi backspolade för första gången. Typ 15 minuter tipsades jag om att man skulle göra det. Men sen är det bara att köra igång. Sen till det här är det också en automatik som jag har satt upp här uppe. Och det gör att en gång i veckan då så sköter det backspolningen automatiskt med hjälp av de här ställarna här, ställdonen som vrider de här vad heter det? Kranarna automatiskt. Så där ja, då ska det vara ihopkopplat här, så det ska fungera nu. Så jag ska lyfta det här locket igen, här i filtermassorna. Så ska vi backspola och få den damm och sånt som finns här innan vi sätter igång det på riktigt. Så jag ska skruva loss här.
jag har redan fyllt massorna som ska vara här i. Det översta lagret här är någon vit form av kalkinnehållande massa. Och sen är det ett lager med fin sand och sen lite grövre makadam eller grus som här i 4-8 mm. Så här ser det ut inuti filtret. Det är den här filtermassan som man ser längst upp här. Och 1, 2, sätter vi igång. Spännande. Det kommer inte än. Nu går alltså vattnet in från pumpen och in och sen går det ner bakvägen som att det ska spola filtret. Och så kommer det vattnet att komma upp och stiga upp bakvägen och fylla filtret och sen ska det rinna ut här på golvet i meningen. Titta! Kommer vattnet. Det kommer bli jättemycket vatten på golvet här så vi får flytta oss. Ja. Det blev ganska ordentligt flöde där så vi får pausa lite och göra om. Kör igen. Så nu har filtret funkat här i några veckor och det är inga bekymmer med det. Det är självgående. Det kan hända att man någon gång får fylla på filtermassa här inne framöver. Men det ska inte vara allt för ofta. Vattnet är ju betydligt godare. Det smakar som vanligt vatten och ingen sån här rutten äggdoft. Och inga utfällningar i våra handfat och liknande. Så att det är helt till belåtenhet. Cirkulationspumpen går ju hela tiden. Och det är det som låter lite grann. Det skvalpar lite här uppe. Men jag har en idé där om att sätta någon form av relay- och timerfunktion. Så att den går exempelvis 1-2 timmar efter att det har fyllt på nytt vatten. Och det skulle ju förhindra att den måste gå precis dygnet runt, vilket jag kan tycka är lite onödigt. Och jag kollar också med tillverkaren att det är helt okej att göra en sån tweak på det. Jag ska se vad jag kan komma upp med där. Men som sagt, det funkar jättebra. Vi är nöjda. Prenumerera gärna på kanalen om du vill få notiser när det kommer ny film. Och sätt gärna en tumme upp på filmen om du gillar att det var sett. Hej så länge!